Hej och hjärtligt välkomna till Moderna Museet och dagens soffvisning. Vi sänder ju live på torsdagar på Facebook. Och vi befinner oss i museet mitt i hjärtat av Moderna Museet i Stockholm. I ett rum där vi har surrealism som tema. Och jag står här tillsammans med Nina som ska ge oss en visning av ett verk av Louise Bourgeois. Och jag kommer snart gå bakom kameran här tillsammans med Åsa som filmar och Janne som streamar. Och jag tar gärna emot era frågor och för dem vidare till Nina. Så har ni några frågor, skriv dem i kommentarsfältet så försöker vi svara på dem antingen under sändningen eller efteråt. Och jag har faktiskt en fråga till er tittare. Känner ni till Louise Bourgeois? Och i så fall, om ni gör det, så vilket verk tänker ni på då? Skriv gärna i kommentarsfältet. Men då lämnar jag över ordet till dig, Nina. Så varsågod. Tack så mycket, Helena. Ja, varmt välkomna hit till dagens soffvisning. Och jag ska då presentera ett verk av Louise Bourgeois här i rummet. Ja, här så har vi ett verk av Louise Bourgeois som hon gör 1949. Och verket heter Pilar, som betyder pelare. Och vi kan ju lägga märke till att det är som en slags högrest pelare som står här. Men det här är nog ett verk som många går förbi utan att tänka så mycket på det. Och det är ett verk som kanske kräver lite tid och man behöver titta lite mer noggrant på det. Vilket vi snart ska göra. Men jag tänkte att vi ska börja med att jag kommer att berätta lite om vem den här konstnären var. Och Louise Bourgeois, hon föds i Paris 1911. Hon är det andra barnet till en man som hette Louis Bourgeois. Landskapsarkitekt var han och hans hustru Josephine fick då Louise som andra barn som sagt. De hade en dotter sedan tidigare. Senare så får de också en son, så de är tre barn i den här familjen. Familjen bor från början då mitt i Paris, men bara när Louise är ett år gammal så flyttar familjen lite längre utanför och bor nära de bor i närheten så de har en flygelbyggnad och i den här flygelbyggnaden så har de gobelängverkstad med ett företag där de helt enkelt håller på att restaurera gobelänger. Och alla kanske inte vet vad en gobeläng är, men det är något som man använde under medeltiden, gärna i slott och kalla byggnader, som en slags vävd tapet, ofta med väldigt mycket mönster, men även bibliska motiv kunde det innehålla. Och ja, det här blev ju, eftersom Louise växer upp i den här miljön och har tillgång till att se de här bilderna, hon får även hjälpa till lite som barn redan och sy vissa delar av dem, gärna lite längre ner på gobelängen fick hon arbeta. Det gör ju också att hon ser mycket konst och bild redan som liten och när hon blir lite äldre så kommer hon att gå på en konstskola. Hon läser även konsthistoria faktiskt och arbetar under en kort period på Louvren med att förmedla konst som guide helt enkelt. Så hon är liksom välbevandrad i konsthistorien. Ungefär då när hon är närmare mellan 25 och 30 så träffar hon sin man, en man som var konsthistoriker från USA. Robert Goldwater och han forskade specifikt om den moderna konsten och influenser ifrån mer primitiv konst. Så han höll på och skrev en avhandling när de träffas. Paret flyttar till New York och Louise hon kan inte ens engelska så det här måste ju ha varit ganska lite traumatiskt för henne tänker jag. Och det är då vi lite kommer in på, de får barn ska jag också nämna. Först så adopterar de en son från Paris faktiskt. Men samma år som han kommer till dem så föds deras första egna barn då.
Och några år senare så får de en tredje son. Så de har tre söner, det här paret. Och Louise, hon kommer att börja lite konstnärligt för den här tiden efter att barnen är födda. Och hon har då ingen egen ateljé, utan hon håller till på taket i skyskrapan där de bor. Och har då den här fria utsikten över New Yorks stadsbild. Och hon beskriver just som att skyskraporna, de är väldigt ensamma. Och hon blir inspirerad, jag tror till och med hon gör ett verk med skyskrapor. Och då kan man ju ändå se den här skulpturen som en del i det arbete som hon utför. Hon tecknar också mycket, ska jag säga, och målar en del, men inte med oljefärg. Så hennes allra första utställningar, de är faktiskt innehåller måleri. Det är först lite senare som hon börjar visa skulptur. Hon går också i psykoanalys i 30 år, vilket är viktigt att nämna. Det här gör hon faktiskt i hemlighet. Och det kommer att dröja innan de flesta runt om henne förstår hur viktig psykoanalysen är för henne. Här på 40-talet så har hon en hemlängtan. Hon längtar efter människor i sin närhet, vänner och familj. Och där på taket då så börjar hon arbeta med en serie skulptur i framförallt väldigt lätt trä som är lätt att snida i. Och det här träslaget heter balsaträ. Och så är också den här skulpturen gjord som vi ser här. Och det kommer att dröja ett tag innan hon visar dem. Det är först in på 50-talet som hon har sin första utställning på ett galleri då i New York. Och då är de här skulpturerna, de är uppställda direkt på golvet eller fastsatta i golvet. De står liksom lite vingligt och det blir som en slags installation som hon gör. Och det tycker jag är spännande att människor då fick liksom röra sig mellan de här lite vingliga skulpturerna av någon slags människohöjd, så att säga, människolika. Man känner lite parallella till Giacometti, tänker jag. Absolut, verkligen. Alberto Giacometti som ju nyss hade en utställning. Ja, men verkligen. Han jobbar ju, och det är också intressant när hon gör de här så är hon ju också, dels har hon ju läst konsthistoria själv, men hon följer ju också hennes mans arbete då när han också forskar kring primitivism, och det känns ju som ett litet fel ord att använda såklart, för det handlar ju inte om någon primitiv konst egentligen utan en annan slags begrepp. Konst. Mm. Men det var det begreppet man använde vid den här tiden. Och många gånger så handlar det ju om konst från Afrika, andra delar av världen. Och det tycker jag att man ändå kanske kan ana här. Och precis som du nämnde, Helena, så Giacometti just, han är också influerad av oceanisk konst när han gör sina nästan lite totemliknande skulpturer. Vi kanske kan tipsa om det. Det kan vi tipsa om. Du har gjort en väldigt fin film som man kan se, som ligger på våran webb. Precis. Så man kan se dig när du visar Giacometti-utställningen. Den kan jag varmt rekommendera. Ja, så lite paralleller finns det ju. Och det är faktiskt så att Louise Bourgeois, hon lär ju känna många konstnärer också i New York vid den här tiden och kommer i kontakt mycket också tack vare hennes man såklart, som ju just är då en liksom uppburen lärare och konsthistoriker. Så hon träffar bland annat Giacometti som vi har nämnt här och flera andra. Så det är också spännande. Men som sagt, hon är ju en väldigt speciell person vad jag förstår, inte så kanske en kvinna som älskade att stå i köket, vilket var kanske förväntningarna vid den här tiden. Utan hon jobbar på med sitt konstnärskap och det är ju otroligt viktigt för henne. Och det är ju något såklart som sönerna också känner av att hon håller på att arbeta med. Vi hade ju faktiskt en stor Louise Bourgeois-utställning här 2015. Kanske var det någon av er som såg den. Det var det är faktiskt flera, förlåt mig. Nu rycker jag in här. Ja. Falla skriver, jag såg utställningen, den var underbar. Ja. Utställningen visades på ett jättebra sätt, jag uppskattade mycket. Flera återkopplat till utställningen som vi hade. Vad kul. Som har sett den. Precis. Och även att hennes, nu börjar de skriva här då, att det verk de tänker på mest är ju
Mammon, ja. Den stora spindeln. Exakt. Men den kanske vi kan komma tillbaka till. Ja, precis. Nej, men jag tänkte säga apropå utställningen då, så det var ju Iris Mille Westerman som gjorde den, och hon gjorde så att hon satte de olika verken, jag tror att det var ungefär 300 verk som visades i utställningen. Nu kan jag säga fel, men ni får ursäkta då. Men det är så att en tredjedel hade aldrig visats tidigare. Och hon valde att visa den väldigt tematiskt. Så man kom in i olika rum. Och det rum och det tema som den här stod i, det hade temat ensamhet. Och det är ju lite passande just nu, så som den visas. För vad jag förstår, eller som jag nämnde, så visade ju Bourgeois de här skulpturerna mer i en stor samling och mer i grupperingar från början, och då som en installation. Men vi har ju bara en här, och då blir den ju ensam, så att säga. Och det är så den uppfattas. Och det är klart, när jag ser den så, och har funderat över den, så tänker jag ju mycket på ensamhet nu i samband med den tid vi förhoppningsvis lite har lämnat, men vi vet ju inte, nämligen pandemin här, covid-pandemin, då har vi ju många av oss upplevt ensamhet. Och det tänker jag också på när jag ser den här, men jag tänker också på den ensamhet som Louise, trots att hon såklart hade familjen, sin egen familj på plats, så var det ju många människor hon saknade. Och det är lite så hon just ser den här, det här verket och de här verken som hon gör, de här tidiga skulpturerna. Det handlar mycket om den här längtan tillbaka till hemlandet, till de här personerna som inte är närvarande i hennes liv längre. Och det tycker jag är fint. Men som jag sa också, så är ju det här ett ganska oansenligt verk. Och det är ju därför det är så bra om man har möjlighet att återvända hit till museet. Det kanske man inte alltid har. Men om man har det, så är det ju bra att titta lite mer noggrant på några få verk och sen komma tillbaka. Hur är det gjort? Är det? Precis. Hon har ju då jobbat, som jag nämnde, uppe på den här takterrassen utomhus. Och hon använder förmodligen en liten hammare, någon slags stämjärn. Och sen har hon liksom mejslat eller huggit fram den här formen. Och vi kan ju se i här... Balsaträ? Ja, i balsaträ tror jag att det är. Nu får vi dubbelkolla det, men det är väldigt mjukt. Men då ser vi ju att det är nästan som ett litet huvud. Hon döper den här till pelare, men ja, vi kan väl se ut som pelare människor kanske. Absolut. Men sen kommer ju då liksom en... underkropp, eller vad heter det? Mellankropp. Och sen så blir det ju nästan som en slags ben här, eller liksom nederdelen av en mänsklig gestalt. Men vi saknar ju armar och vi saknar ju ansiktsdrag och så vidare. Och så den här socken. Och sen socken är ju viktig här, såklart. Och här har vi ju inte liksom kunnat placera den direkt på golvet, för det skulle ju vara kanske lite svårt, för då skulle man gå in i den. Och så här får den ju en liten sockel. Mm. Men vi får ju tänka också på att den som sagt visades då tillsammans med andra från början. Men här så kan vi också se då hur hon har målat den här vit. Och det gör hon med nästan alla de här personer, som hon kommer att kalla de här skulpturerna. Personer? Ja, personer. Precis. Och då väljer hon att ha väldigt enkla färger. Men hon fortsätter lite på temat, och i utställningen just som visades här, då kunde man även se hur hon arbetade med tyger och liksom små mjuka former som hon byggde upp. Men alla hade det gemensamt, att de var som en slags gestalter eller personer. Några var som i gobelin, tror jag. Ja, en del var till och med gobelängtyg som hon byggde upp med. Så det var liksom den första delen då i utställningen, eller inte den första, den andra delen i utställningen, som visade ju såklart hela hennes konstnärskap. Och nu har vi ju bara tyvärr den här tidsperioden här. Fast kommer man till Moderna, så kan man just nu se till. Ja, för exakt. Det är Quilting, ett verk som visas in i Annika Elisabeth von Hauswolf-utställningen. Precis. Alternativ sekretess. Hon har valt ut ett verk i vår samling. Just det. Ganska smärtsamt verk. Precis, för det verket som Annika Elisabeth von Hauswolf valde ut,
det är gjort 1999. Så det är ju det som också är så fantastiskt med den här konstnären, att hon både då, som vi ser här, tillhör liksom den tidiga modernismen, men sen att hon får ett slags genombrott väldigt sent i livet. Alltså hon är i 70-årsåldern. Och då har hon också fått kontakt med en ung konststuderande man som heter Jerry Garraway. Och han kommer att få en otroligt viktig roll för Louise, för att han hjälper henne med, egentligen också har han själv berättat, med att inte förstöra konsten. För att hon har en väldigt, vad ska man säga, hon har ett väldigt lynnigt temperament. Hon är ganska, ibland mår hon lite sämre, hon blir väldigt upprörd och kan liksom bara vilja förstöra. Och det här nämner hon själv också i texter, att hon verkligen får en sån här drivkraft av att förstöra det hon har gjort. Så han berättar ju i intervjuer och så att han räddar mycket av hennes konst som annars skulle ha varit förstörd. Och det var också det här att ha en assistent, han var alltså hennes assistent i 30 år och kom till henne varje dag klockan 10. Och om han, har han också berättat, var lite sen, kanske 5-10 minuter, då kunde Louise bli liksom väldigt, väldigt orolig och lite rasande. Och han fann henne på ett väldigt dåligt humör helt enkelt när han kom. Och då fick han ju lugna henne såklart då. Så att, hon blir 99 år. Ja, hon blir ju faktiskt 99 år, så hon lever ju ända till 2010 och är verksam. Och jag tänker också med något som är fascinerande med Jerry Garraways roll, det är ju att han blir som en musa för henne. Vi är så vana att läsa, om vi läser konsthistoria bakåt i tiden, så är det ju nästan bara män som lyfts fram. Och de har ju då kvinnliga musor som hjälper dem med alla möjliga saker som de inte har tid att uträtta, men också ger inspiration såklart. Men här är det då det omvända, att Louise som kvinna tar en så att säga manlig musa och verkligen tar hjälp av honom. Jag har väldigt häftiga porträtt, alltså fotografier, som man kan se där hon, man ser henne, så hon är ju stark i sin karisma. Verkligen, liksom, verkligen. Intryck. Ja. Hon hade också berömda salonger. Precis. Som man kunde besöka just hennes ateljé om man blev inbjuden. Precis, det verkar ju ha varit väldigt häftigt. Och en väldigt spännande person överhuvudtaget. Ja, nej, men så att mitt tips är ju såklart att för er som kan att ta er hit och verkligen titta på det här verket. Då har man möjlighet såklart även att gå in i Annika Elisabeth von Hauswolfs utställning. Alternativ sekretess som den heter, där hon har gjort det här urvalet och valt ut då quilting av Louise Bourgeois. Det är just det som finns att se av Louise Bourgeois nu. Det kommer säkert upp. Men det kommer säkert att komma upp, men vi äger ju också teckningar och lite målningar ska jag säga som hon har gjort, och hon jobbar ju otroligt experimentellt också som konstnär. Hon testar olika material. På 60-talet så jobbar hon faktiskt med plast som många konstnärer gör. Hon gör en slags speciella performance där hon låter både män och kvinnor, tror jag, ikläda sig en slags kroppsdelar som de går runt med. De är gjorda i något slags latexmaterial. Jag minns att de visades på utställningen. Hon jobbar ju också fantastiskt i sten. Marmor har hon jobbat med. Hon jobbar mycket med Jerry Garraways händer, sina egna händer. Det är liksom fantastiskt att se hur hon hela tiden hittar nya sätt att arbeta på. Och jag tycker det är väldigt spännande då att tänka sig att det, är liksom, det här är lite hennes start ändå in i alla fall skulpturen. För många ser henne ju, och det är ju det hon främst är känd för. Som du nämnde, Helena, här också, Maman, den här jättespindeln. Ja, vi hade ju glädjen att ha en av dessa Maman, stor här ute. Så att jag vet att vi får länkat här också, att vi kan se hur den installerades. Ja. Bara det var ju ett stort arbete i verkligen. Sig för museet. Ja, det var ju synd att den inte kunde vara kvar här kan man ju då tycka. Ja. Men så men på tal om kropp så skriver Gunilla här, mellankropp, var det jag som sa när vi pratade, bål heter det väl? Och det ja, det, är bål. Det kan vara bål. Det kom inte på när vi skulle säga. Nej, det kom inte på. Gerd skriver här, såg också utställningen på Moderna Museet, även sett en utställning på Guggenheim i New York. Hennes verk och person är otroligt fascinerande. Och sen
Plocka fram utställningskatalogen, säger Inger här från 2015 och minns. Vad kul! Och sen skriver Kina, mycket intressant presentation. Och ja, det är många kommentarer här om mamma som man, och den ska tydligen finnas också i Umeå. Mm. Eller om det finns verk av henne. Hon finns i Umedalens kulturpark, jag vågar inte säga om det är mamma. Nej. Jag har också sett en film om den, om henne, skriver Mona. Spännande. Men vad roligt med allas kommentarer. Ja. Och det var någon som sa att de kände inte till Louise Bourgeois tidigare. Så det är ju jättefint att vi har fått berätta om en konstnär som betyder mycket. Precis. Tänker jag. Verkligen. Malin skriver om cellerna. Cellerna, ja skulpturerna. Exakt, skulpturerna. Och hon visas ju, jag måste ju säga att jag själv har ett ganska personligt minne av henne. Eller av hennes konst. Jag stötte faktiskt ihop med henne första gången här då på Moderna Museet. Och det var just 1998 när museet invigdes. Och då visades ju en av cellerna. De här, ja, det ser ut som en slags fängelsecell. Och så har ju hon placerat in både egna skulpturer, möbler. Det ser väldigt speciellt ut. Och just en av dem återkommer faktiskt sen i mina drömmar. Så den måste ha gjort ett väldigt starkt intryck på mig. Och det tycker jag är fascinerande, hur konst ibland liksom tränger in i drömmarna. Men du träffade drömmarna inte henne just själv? Utan nej, jag förtydligar att jag träffade på hennes konst. Och jag tror inte att hon var här i samband med öppningen, vad jag vet. Nej. Det hade hon ju kunnat vara. Ja. Någon frågar här, ska vi se... Katarina frågar, vem är det som pratar samtidigt? Och det är jag, Helena. Jag läser frågorna som ni skriver här till Nina. Mm. Jag fanns med i början, men sen har jag gått bakom här. Ja. Eva frågar, intressant, är det någon av hennes barn som gått i hennes fotspår? Alltså jag tror faktiskt inte det. Jag har försökt läsa på om det och jag hittar ingenting. Jag tror faktiskt inte att någon av sönerna, jag tror att tyvärr dog en av sönerna, lever inte längre, om jag har förstått det rätt. Men ingen har blivit konstnär, dessvärre. Tror inte det. Vet inte riktigt vad de gör faktiskt, tyvärr. Ja, men tusen tack Nina. Ja. Det är många som skriver här och tackar för en givande presentation. Någon har sett film om henne, minns inte om det var på Moderna eller på TV. Men jag tror för den som vill fortsätta och forska så finns det ett stort och rikt material. Absolut. Tusen tack för idag. Hej då. Hej då.